Nu till Allsvenskan i fotboll där AIK har haft en tung inledning på säsongen som enda lag som inför den tredje omgången inte hade gjort mål. Motståndare ikväll var AIK-tränaren Rickard Norlings före detta klubb, nykomlingen Sundsvall. Faktum är att innan kvällens match hade AIK inte gjort ett enda mål sedan den 24 september 2007. Då var det Lukas Valdemarin som gjorde 1-1 i derbyt mot Djurgården. Hela sex matcher utan mål alltså. Och det såg inte bra ut inledningsvis i kvällens match mot Sundsvall. Hemmalaget hittade inte rätt i passningsspelet och när man väl fick chansen att anfalla så gick det för sakta. Men AIK fick sin chans och den kom på en frispark. Matchens 25:e minut och 1-0. Samma Valdemarin som gjorde det senaste målet för drygt 7 månader sedan gör också AIKs första den här säsongen. 1-0 stod sig i halvleken nu. Drygt kvarten i den andra halvleken fick Sundsvall sin bästa chans till en kvittering. Men Daniel Örlund i AIK-målet räddade Hannes Sigurdssons klack. Matchen slutade 1-0. AIK tog sin första seger för säsongen, men utan att imponera.